Jag går med alla kastnördar. Idag jag har jag inte varit uppe och kastat, men jag har spänt upp två spön här. Båda 11-fotare. Det ena som är blå med blåa linningar här närmast mig. Det är en V-stick från Kina. 11 fot. Det står en femma på det. Spöt längre bort. Det är min älskade CTS 2-3, 11 fot. Och jag filmar just de olika böjkurvorna. Och ni ser att den Kina-spöt här är mycket, mycket toppigare. Och det syns här. Jag kommer fram, jag har hängt på samma två små vikter där. Och jag har hängt på. Bara för att de hänger där, två små, de väger lika mycket. Men då kan ni se skillnaden på ett toppigt spö och ett spö med lite mer helaktion i. Det böjer sig mycket, mycket mera här. Det är 11 fots femman. Och det är det jag känner när jag kastar med mina linor. Som sagt var, de har spänt ställt två stolar den. Och det kan ni se då hur de böjer sig, de olika spöna. Det är lite kul att se. Här någonstans börjar det hända grejer. Ni ser CTS-spöt där. De böjer sig mycket, mycket mera längre ner. Kina-spöt håller ganska styr bottendel. Och här börjar det hända grejer. Här går det över. Här kommer toppen. Där någonstans börjar det ändra sig. Lite kul att se det här. Sånt som man känner när man kastar. Ja, tack. En liten filmsnutt.